Nordström. Och jag är Amira Kropi. Jag är väldigt avundsjuk på ballongerna som folk har. Ja, de har och alla liksom glada barn med boor och det är glitter och det är hattar och fjädrar. Jajamän. De är ju här för att synas. Ja. Vi satt här bakom innan och käkade och så kom Viktor Frisk. Jag blev väldigt fascinerad av att det var shuffle på riktigt. Jag satt och bara, shufflar ni på riktigt eller? Det gillar jag. Alltså min favorit är ju Benjamin Ingrosso. Alltså han är trevlig för öronen. Han är trevlig för ögonen. Vad gör de? Jajamän! Nej men nu är det vågen! Vågen! Vågen händer. Får vi vara med på vågen? Vänta nu då. Vi måste vara med. Nu kommer vi, nu är det våran tur. Snart. Nu! Ja! Och helt fascinerade. Vågen, herregud. Har aldrig sett förut. Oj! Blixt! Nej, det var grafik. Jaha, nu! Nej! Nu händer något! Nu händer någonting. Vad är det som händer? Det känns som att Sarek ska komma upp på scenen. Jag fick en sån känsla. Jag lyssnade på den här låten i morse. Och då kände jag direkt att det här, det är lite 15 år, men liksom är om man vill pappa på grillfest. Jag är svag för killar i tatueringar, det är ju det som är, det blir jobbigt här nu. Jag är svag för män, det sa ni. Nej, henne tycker jag om faktiskt väldigt mycket. Det är som power i henne! Jag kan ju verkligen sjunga vilken pipa. Ja, det känns lite halv... Ja, och han är ju väldigt god och glad. Har han rock på sig? Han är duktig, han är så duktig. Ja, han är... Alltså, han är ju... bättre än mig. Någon på Twitter tyckte jag var söt. Tack snälla. Nej, men nu... Åh, gud, det får gåshus. Folk har tänt sina ficklampor. Varenda en i den här arenan står upp med ficklampan på mobilen. Det är så mäktigt. Wow. Min dröm är att få stå på en triangel. Och det är det som avgör hela låten om den är bra eller inte. Ett slut. Alltså det är det de är känd för. Det slutet. Att det är en triangel i slutet. Och jag har bara stått där på scenen hela tiden. Och folk bara, vad gör hon? Och sen bara... De väntade så kom det. Herre. Nu är det Jessica Andersson med Party Voice. Herregud, den enda schlagerdrottningen i årets final. Är det Kempe heter hon? Eller Kempe? Kempe har varit med och gjort låten. Självklart är den schlagerhit. Nej, men jag tycker du om den här låten? Det gör jag. Jag gillar Jessica Andersson. Hon är otroligt mycket Melodifestival för mig. Nej, men det här är schlager. Det här är After Work. Men du kan inte säga att det här inte är slager rakt igenom. Jag som är utbildad frisör kan ju inget annat än att kolla på allas hår. Jessica, 10 poäng, inget snack om saker. Och så dansar hon som en mamma, det är bra. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Men vi kan faktiskt tycka väldigt olika. Det är helt okej. Det är verkligen okej. Liamo! Nu blir det bra, nu blir det bra. Wow, Liamo! I'm stuck underwater. Nej, vad missar jag nu? Slängde han lite sexigt med andan. Får det inte gjort mig? Såg ni? Han flottade med mig. Han flottade med mig, gud. Oj, jag rös till. Vi ryste till här lite snabbt. Mitt liv har varit så mycket bättre när jag kom hem. Och Samir och Viktor sitter hemma i min soffa. Okej, nu shufflar vi med Samir och Viktor. Komma hem och så sitter de där och man känner att nu kan kvällen börja. Jag har aldrig undrat hur de kan memorera så många städer. Det är ju jättemånga. Anis Don Demina gästar Samir och Viktor på scen. Shufflar med en saxofon. Jag är blown away. Kom igen, Malmö! Fattar hur mycket de har tränat här. Samirs pappa! Åh, Lilly
liksom, jag hade tyckt att det var kul att bara ha kvinnliga programledare. Ja. Men såg du det året när, vilka var det? Tina Dirawi, Sarah Dawn Finer och vad heter hon skådespelaren? Lång, jätteduktig. På det här tåget mot Eurovision. Anna. Jag trodde färgerna bytte kläder. Kläderna bytte färger. Jag bara, vad händer nu? Varsågod. De tycker vi ser ut som ett par. Men det gillar jag lite. Det tycker jag om. Kan vi se? Jag och älskling på Mello. Ja, det här är Sveriges Harry Styles kanske. Eller? Det var ju en ta i. Kolla om jag har haft triangeln här nu. Det hade varit feeling. Ni hade vunnit, tror jag. Wow. Alltså, en svag klapp. Nej, men kolla, han gör ju nära Felix i mikrofonen. Ja, David! Ja. Nej, vet du, det här låter som... Det är det verkligen. Robert Ullman. Plats på scen. Hon ser själv på tröjan. Hon har en tryck tröja med sig själv. Det där tycker jag är så gulligt när engelsktalande artister uppträder i Sverige och så ska de dra att tack så mycket, det är det gulligaste som finns. Vem har du röstat på hittills? I appen. Nej, men nu är det ju mycket. Det är som Liam och Liam och det är mer artificiellt. Renaida. Benjamin Ingrosso, han debuterade här i Melodifestivalen förra året med låten Good Luck. Du har en liten kommentar på fickan. Du verkar helt såld, Johanna. Det här är min pappa. Gick upp på scenen och visade vart skåpet skulle stå. Nej, det är din pappa! Här i final igen med Melodi, Mag och artisten själv. I med poletten, här kommer Benjamin Ingrosso. Som ni förstår, det händer väldigt mycket under en Mello-final. Folk är som pappa kommenterar. Nu kommer sjukvårdspersonal, det händer massor här. Han kräktes. Så det var hur fett som helst. Han blev så taggad när Benjamin äntligen ska sjunga så har fått han spitta. Vilket jag är så tacksam och glad för. Wow! Alltså nästan säga att det här är inte bara ett nummer. Det här är kvällens vinnare. Kom ihåg att jag sa det. Ja, jag tror också att han vinner. Nej, men gud, jag klarar inte av när han ska nicka muret sådär. Det här är vinnaren. Åh, gud! Lissabon-vinnaren. Ja, jag tror att han hade kunnat vinna hela jävla kalaset. Men gud, det är ju han på scen nu med paljetthåret. Det var ju det jag sa i början. Ja, var det i Green Room vi såg han med det stora... Han vid trummorna. Kolla det håret. Men det här gillar ju liksom... Ulla Britta 85. Ja. Från golvet. Och min mamma. Var fick han manteln ifrån? Det där har jag alltid undrat med Mello. Du kan blinka. De har en helt jalsig på sig. Hur gör han? Han där bakom. Han har varit med i toppmodell. Har han? Ja. Jag har ju vunnit något som är större än alla sångfrågor i världen. Och det, jag har ju fått bevis Andersson som köper en jättefin födelsedagspresent till verkligen. Och det ett hjärta av guld. Alltså, han lägger ner tid på födelsedagen. Martin Arkes gillar att tugga tuggummi. Nu tog han ut tuggummit, såg du? Han bara, då la han det på bordet, tror jag. Ska det Naida få sjunga igen? Ja! Gud vad roligt! En sån bra låt vill man höra igen. Det är Naida får köra igen. Nej, men vad rättvist, vad rättvist. Ja, för de har haft krismöte. Jävla vad bra! Ja, nej, det här gjorde mig jätteglad. Ja. Där var hon värd. Satan! Åh, kom igen, Naida. Naida! Du fick till den! Jag är med! Jag är med! Och jag sa! Jag måste bara säga så. Det var en kille som kräkt sig. Upp till 5 gånger per bidrag, helt gratis. Ja, känner du det? Jag kände nu under 5 minuter. Då lyfter du på ruren och ringer eller smsar. Det luktar väldigt äckligt här. Men nu kollar vi in första snabbrepriken. Jag har inte täppt den här fan, men jag känner inte. Känner du att det luktar spyr? Ja, det kommer poster, Helene Sjöholm. Herre! Vilken tjej. Jag tycker att Mendes kan få någon poäng nu i alla fall. Jag kan bara hålla med. Han har inte fått en enda poäng. 10 points to song number 7. Alltså mitt hjärta, jag får ont. Men
Benes har fått en poäng! Han fick dina första poäng och du vann etta. Nej, gud, Benes fick 4 poäng av honom. Va? Vad lyssnar på, vad lyssnar på för musik där? Alltså, fattar du att Mendes har fått 2 poäng? Det var nog det här grillpartiet. Alla, många här. Hon gråter! Nej, lägg av, lägg av! Lycka till. Hon är så stolt och glad. Sånt här, sånt är jobbigt att se för att då blir man ledsen själv. Vad är det där för något? Nej, det är Robin Bengtsson, hörni. Har en svamp på armen? Alltså, jag syns det är en kantarell. Det är en barnkör. Nej, det kanske inte är en barnkör. Ja, det var en vuxenkör. Nästan samma sak. Nej. Nu rymmer Johannas ballong igen. Men det går ju inte bra för mig. Men den är inte alltid tillbaka. Och herregud, nu får vi bor också. Nu blir det far. Nu händer det grejer. 2, Renaida. Nej! Lite mer, hallå. Jag är med! Ja, man bara, we give her tiden lite mer poäng. Går till bidrag nummer... Går till bidrag nummer... 1. 1. 1. Mendes! Åh, helvete. Nu, oj, oj, oj. Hur ska det här sluta? Nej, men nu blir jag nervös. Nej, men båda kan typ vinna. Nej, men nu blir jag Vilket motsvarar 64 poäng. Jag får stress. Bidrag nummer... 9. 9. Snälla, 9. 9. 9. 9. Felix Sandman! Benjamin! Nej, men han måste ha vunnit. Och det betyder att vinnaren av Melodifestivalen 2018 är Benjamin! Nej, han har vunnit! Och så nu börjar programledarna tacka. Kram du med. Men Lise. Jag har liksom fått en flickvän här. Så himla trevligt, hörni. Rätt låt till Eurovision alla dagar i veckan. Hoppas att vi vinner alltihopa. Tack till alla ni som har kollat med oss. Tack snälla. Ha en fantastisk underbar kväll. Och tack för sällskapet. Hej då.